Fan, det är så jävla svårt att sova när det är löket nu alltså. Och igår var det några jävlar som satt utanför min, alltså utanför mitt hus och lägenhetshuset och pratade svinhögt. Det är så jävla, jag är nästan på väg att gå ut och säga till dem att hålla käften. Nej, det var inte riktigt såna. Oj, fan, jag död ju, hallå. Vad fan? Hjälp mig. Nej, jag ska filma mig själv. Alltså, hallå. Hörru, sluta åka på mig, vad fan. Oj, stick härifrån. Domaren, blås av. Hallå. Blås av matchen. Så kolla. Ha ha ha.